Skaftefolkets hus, vi har varit med som aktörer för Västerhavsveckan 2 år tidigare med olika program. Och sen ett år tillbaka så har vi jobbat aktivt för att få vara med lite mer. Och vi fick invigningen hit till Skafte. Det känns som en stor ära. Och nu är den precis avverkad, så det känns gott. Men nu följer också en massa program i det här huset under hela veckan. Vi har fotoutställning av Lars Nyfjäll. Fantastiska tavlor, fototavlor om havet förstås. Det blir havslabb för barn med 2 tillfällen imorgon. Vattenrådet för Bohuskusten kommer hit och pratar, man kan ställa frågor. Vi kommer att ha en föreläsning från en vrakdykare om Skaftevraket och medeltidens handelssjöfart. Och vi kommer att ha en föreläsning av Gert Oxby om nudingar och nakensnäckor. Jättespännande fotografier. Vi kommer också att ha Kristina Snuttan-Sundell och Lena Mossberg här som kommer att berätta om odlad blå mat, framtidens mat. Och vi kommer även få smakprov därifrån, en 3-rätters, The Scary Seafood. Och sen avslutar vi hela veckan med film från miljöjägarna som har varit här och haft workshop med ungdomar. De kommer att visa 3 filmer som förfilm till Svante Lyséns film Bohuskustet, vresigt paradis. Så vi har en fullspäckad vecka.